Hej vänner! Då var det dags att lära sig allt om vårat Crown Center. Oh, så kul! Och strukturen ska jag säga på alla de här energicenter-videorna är att det börjar med en liten sammanfattning där jag berättar om vilka energier, vilket organ det handlar om, vilken kategori det tillhör, även den lärdom, den huvudsakliga lärdom som det här centret har och om det är kopplat till någon slags authority. Därför att alla typer av authority, förutom lunar authority som reflectors har, är kopplat till det energicentret som är dominant i din chart. Och du kan lära dig mer om authorities i del 2 av Human Design Academy. Men ja, i alla fall, om energicentret i fråga är ansvarigt för en authority så kommer jag att lista det också. Så är det inte fallet för Crown Center som du ser. Så allmänt om Crown Center då. De energier som Crown Center har hand om är inspiration, idéer och frågor. Det fysiska organ som är kopplat till Crown Center är tallkottkörteln, så på engelska kallad pineal gland. Kategorin som det tillhör är pressure center. Lärdomen från vårt Crown Center är, när du får en idé som känns rätt så behöver du inte känna till varje steg för att förverkliga den. Det räcker att låta dig guidas till nästa steg. Så sedan får det till följande steg och så vidare. Därför att ibland så kan vi bli lite fastna i huvudet som man säger. Och känna att vi måste veta allting innan vi sätter igång. Men så är det inte. Det är bara att go with the flow. Så det är lärdomen från Crown Center. Att verkligen lita, att släppa taget på alla de här frågorna och funderingarna. Och låta universum hjälpa dig med nästa steg. Så det är lärdomen från ditt Crown Center. Tillit. Tillit till universum, tillit till att allting kommer att ordna sig. Och att om du har en fråga eller en fundering, någonting som är i huvudet just nu, som du vill ha ett svar på, men du ser inte riktigt hur du ska komma fram till det här svaret, så behöver du inte forcera det. Utan svaret kommer att komma till dig i rätt tillfälle, i rätt divine timing. Så som sagt så är Crown Center centret för inspiration och idéer. Som du kanaliserar från högre intelligens. Samt frågor. Det styr även energier av tvivel, sanning, klarhet, möjligheter och önskan att hitta svar. Och det är då kopplat till de gates, de gater som går från ditt Crown Center. Och gater kommer vi djupdyka i level 2 av Human Design Academy. Så ja, snart. Och Crown Center är också din kosmiska antenn. Som kopplar upp dig till högre dimensioner. Eller till ditt högsta jag, som kallas higher self på engelska. Därifrån du enkelt kan kanalisera idéer och verkligen leva ut den högsta versionen av dig själv. Så verkligen ett magiskt energicenter, Crown Centret. Definierat Crown Center. Ungefär 30% av oss har definierat Crown Center, så ganska ovanligt. Med ett definierat Crown Center är du en inspirationskälla för andra. Du kommer ihåg hur det fungerar med definierade och odefinierade center. Med definierade center så sänder du ut energi. Odefinierat tar du in och förstärker. Okay? Så i det här fallet, den här energin av idéer, av inspiration, är någonting som du strålar ut, som du sänder ut till andra. Så för dig så kommer inspiration och idéer inifrån. Du har konstant tillgång till energin av inspiration, idéer, frågor. Utan att behöva omge dig av andra. Så du har inte samma behov av att vara kring andra för att sätta igång din kreativ process. Utan du kan skapa självständigt på egen hand i ensamhet. Du är en sann tänkare. När ditt Crown Center är definierat så är även per definition ditt Mind Center definierat. För att det är det enda energicenter som är kopplat till Crown Centret. Och du kan känna igen att du ständigt har någonting som du går och grubblar över, funderar över, letar efter svar till, konceptualiserar eller söker klarhet, insikt och förståelse kring när du har ett definierat Mind Center, Crown Center. Du har ett unikt sätt att tänka på och du kan applicera det här tankesättet på alla områden i livet. Och sättet som du tänker på spelar en central roll på något sätt i ditt syfte i livet. Så ja, verkligen någonting att ta fasta på. Skuggsidan med ett definierat Crown Center. Och det här med ljussida och skuggsida tänkte jag påminna att jag ser det som att du har en energetisk potential.
i alla delar av din human design. Och du kan då välja med din fria vilja att leva ut den höga potentialen eller den låga potentialen. Och skuggsida, ljussida är exempel på hur den låga potentialen, lägre potentialen kan se ut. Ljussida, hur den högre potentialen kan se ut. Men det här är förstås en skala, en sliding scale. Så en något flytande skala i verkligheten. Men en skuggsida man kan uppleva med definierat crown center är en tendens att överanalysera, att fastna i oro och ångest. Alltså att använda energin i ditt huvud för mycket och försöka forcera fram en lösning. Och även känslan av att inte veta tillräckligt, att vara lite lost. När du har så mycket energi i huvudet så kan du känna att okej, jag borde verkligen veta allting. Men så är det ju inte, därför att livet är ju mestadels okänt. Det är ju verkligen att våga lita på att livet tar dig dit du vill. Inte behöva på något sätt klura ut och lista ut varje steg. För det är bara en illusion. Det vet vi aldrig om det kommer gå exakt så som planen är. Och med ett definierat crown center så kan man ha lite mer tendens att verkligen vilja lista ut hur saker och ting ska vara och använda den här konstanta energin. För du känner liksom att du har den här energin tillgänglig. Ljussidan av att ha ett definierat crown center är att du har förmåga att tänka klarare och djupare än de flesta. Och komma på logiska och filosofiska lösningar till utmaningar som mänskligheten står inför. Och även att njuta av att mentalt utforska olika tankegångar, olika tankesätt, filosofier, logiska resonemang. Utan press att det ska leda till någonting. Därför att du känner naturligt press med ditt crown center. Oavsett om du har ett definierat eller odefinierat crown center. För att det är ett så kallat pressure center. Sen är frågan, vad gör du med den här pressen? Är det någonting som skapar en inre stress? Hur reagerar du på den här pressen? Eller använder du den till någonting konstruktivt? Och ja, det är liksom det höga och låga sättet att använda den här pressen till. Men om man är omedveten om den så kan man känna att det leder till stress och att man måste agera på den här stressen. Så kom ihåg också att energin i ditt crown center inte är menad att riktas mot dina personliga problem. För det är då vi kan fastna i mönster av ångest, överanalyserande. Utan den här energin är snarare ämnad för att lösa problem för mänskligheten i stort. Och det är ett väldigt, väldigt hjälpfullt skift man kan göra i huvudet. Att okej, den här tankenergin som jag har så mycket av, den kan ni bättre applicera på problem för mänskligheten. Inte på mina personliga problem. Så odefinierat crown center är ungefär 70% av oss. Och med ett odefinierat crown center så har du lätt för att bli inspirerad av andra. Så råmaterialet till ett skapande och din inspiration kommer utifrån snarare än inifrån. Så du absorberar alltså tankar, idéer och frågeställningar från din omgivning. Alltså från de människor du omger med, de energier du omger dig med i stort. Så för dig så kan det kännas väldigt energetiskt korrekt att ta en promenad på stan, att sitta på ett café. Eller indirekt genom att läsa inredningsmagasin, lyssna på en podcast eller scrolla din feed på Instagram. Det ger dig bränslet till att skapa och tänka. Så ja, du vill ha liksom det här råmaterialet utifrån på ett sätt som definierade crown center inte har samma behov av. Det är naturligt för dig att ta in information utifrån och ha det som input, som bränsle till din egen unika skapande process. Och det innebär inte att du imiterar andra. Utan du sätter en egen unik twist på det du tar in. Så det är också viktigt att komma ihåg att ja, bara för att du blir inspirerad av andra, kanske någonting du läser, någon du följer på Instagram, någonting du ser, så betyder det inte att du liksom efterrapar, härmar den här personen. Utan det är bara så det fungerar, det är så din skapande process är designad. Undvik också att pressa dig själv till förståelse och klarhet. Lita istället på att det kommer vid rätt tillfälle, divine timing. Skuggsidan som man kan uppleva med ett odefinierat crown center är att när du har odefinierat crown center så är du så lätt inspirerad att du ofta dras med i andra personens entusiasm. Särskilt om du pratar väldigt varmt och passionerat om ett ämne. Så du kan därför finna det utmanande att veta vilka idéer som du bör förverkliga. Och vilka som du bör låta passera eller kanske delegera till någon annan. Därmed så kan du fastna i att ständigt bli involverad i projekt som inte är rätt för dig. Och känna frustration. Och
det här med vad som är rätt och inte rätt är ju något subjektivt. Och jag brukar säga att så länge du känner att du lär dig någonting så är det energetiskt korrekt. Okej. Speciellt om du har linje 3 i din profil så är det så som du tar dig fram i livet. Du testar lite här, lite där i större utsträckning än andra. Men om du känner att det här tar mer energi än det ger, jag kommer inte framåt. Det skapar den här frustrationen eller vad nu ditt not self-theme är. Här är din energityp i human design. Då kan du behöva titta på det, för då kan det vara att det är ett mönster som inte hjälper dig, som inte får dig raka sig vägen till din högsta potential. Och lösningen ligger då att låta din authority att avgöra vilket projekt som är rätt för dig. Så till exempel om du är sacral generator eller manifesting generator, din magkänsla. Om du har splenic authority, dina inre rösten och så vidare. Så ett exempel som jag brukar ta upp i mina readings är att om du har ett odefinierat crown center så kan det vara så att du hör någon prata varmt om väckning på radio och du rycks med den här personens entusiasm och motivation, så du känner att wow, jag vill också börja hålla på med väckning, och du köper all utrustning, du skriver in dig på en kurs bara för att upptäcka att men det här var inte alls min grej. Hur tänkte jag egentligen? Och det energetiska svaret är att det var någon annan som tänkte åt dig, nämligen den personen du lyssnade på. Så du kände helt enkelt energetiskt in den här personens tanke och förväxlade den med din egen. För det är så, kom ihåg, det är så som odefinierade center fungerar. Att du tar in energi utifrån. Och det är viktigt att vara medveten om sina gränser. Är det här mitt eller är det något som jag bara tar in? Och precis som hur personer med odefinierat solar plexus känner in andra personers känslor, så gör du med idéer och inspiration. Och den här tendensen kan också förstärkas om du har emotional authority, för då är det lätt att ryckas med när du är på de här topparna, de här emotional highs, och du känner att allting är super, livet är på topp. Då kan det vara extra lätt att ryckas med. Och sen dagen efter känner du, nu får jag den här beslutsbaksmällan. Varför tackade jag till det här? Samma med gauge 9 som sitter på sacral center, som är, kallas för commitment. Då är det också väldigt lätt att ta på sig saker. Kanske ta på sig saker först, känna efter sen. Så din authority hjälper dig som alltid. Och det här gäller intressant nog även frågor, det här att du absorberar. Du tar in frågor och funderingar från omgivningen. Och absorberar dem verkligen som en svamp. Och därför så kan du fastna i att älta och grubbla över sånt som är irrelevant för dig. Och där såg jag att både det definierade och det odefinierade crown centret kan fastna i att grubbla, fundera, överanalysera. Men för det definierade crown centret så är det ofta sånt som är relevant på något sätt, som rör den personen. Men om du har odefinierat crown center så kan det vara vad som helst, om du bara snappar upp energetiskt. Och där gäller det som alltid att använda din authority för att avgöra vad som är relevant. Och för att bestämma om du vill jobba vidare på den idén. Eller släppa taget om den. Ljussidan är att du är verkligen en sann idéspruta. Du är förmodligen lätt för att bli inspirerad, bli peppad. Så det är väldigt härliga energier. Och kom ihåg att de frågor och funderingar som dyker upp i ditt huvud inte alltid är relevanta för dig. Eftersom du observerar dem från omgivningen, som sagt. Så det är någonting att tänka på med ett odefinierat crown center. Så vi går vidare till definierat crown center och företagande pengar. Så vi tittar på både definierat och odefinierat, på en styrka och en utmaning. Det finns givetvis fler, det här var bara liksom de som först dök upp, som jag först kommer att tänka på. Så styrkan med ett definierat crown center när det gäller pengar och företagande är att du har förmåga att komma på smarta och nytänkande idéer för att tjäna pengar eller för att ta ditt företag till nästa nivå. Utmaningen är att du kan ha tendens att fastna vid en specifik idé och ha lite svårt att släppa taget om den, även om den inte längre känns spännande och rätt. Eller känna press att ha en färdig plan för hur en idé ska leda till pengar innan du påbörjar den. Lita då på att om din authority säger ja så är det rätt för dig. Odefinierat crown center och pengar företagande. Där är styrkan att du har förmågan att go with the flow. Och inte behöva ha en specifik plan för hur du ska tjäna pengar på en idé som känns rätt. Utmaningen kan vara att du kan fastna i att överanalysera alla idéer, få beslutsångest och därmed skjuta upp att förverkliga dem. Så det var allting vi hade om Crown Center. Så vi ses i nästa video.